Vi har varit stödfamilj åt en kille i 10 år. Han kommer hem till oss var tredje helg. Jätteroligt för oss som en hel familj. Och han blir verkligen en i familjen för oss. Eftersom han har varit här så länge så... Även fast han inte är familj så känns han som familj. Vad betyder han för dig? Ja, han är som en bror. Det är som att vi har ett barn på annan ort som vi längtar efter ska komma tillbaka till oss. Så när dagarna närmar sig till det att han kommer så då taggar jag hela familjen på det. Snart är han här liksom, och sen när han väl kommer så springer barnen fram direkt liksom. Direkt han öppnar dörren och sparar pann på rödbetan liksom, så är han en del utav oss. Och det tror jag han känner också mycket. Ja. Han känner sig otroligt hemma. Och det är väl det som är vårt mål också, lite grann, att han ska få känna så. När han är här, då brukar det vara jätteroligt. Vi brukar sitta och spela. Vi kan titta på tv, äta godis. På somrarna kanske vi åker, käkar glass och badar. Och så ibland har vi åkt på kryssning. Då är det väldigt roligt. Sen är det ju det här att vara stödfamilj. Det innebär ju inte att vi ska planera in en massa extra aktiviteter. Utan han följer ju med på det som vi gör. Och ibland gör vi väldigt roliga saker. Och ibland gör vi inte alls några roliga saker. Att vara en stödfamilj, vad skulle ni säga att det tillför er familj? Väldigt mycket, extra mycket kärlek. Man har ju kommit honom så nära så det är svårt att se att han inte skulle vara hos oss. Jo, så är det. Det är en sån självklarhet för oss. Och han ger ju oss mycket kärlek och uppskattning och tacksamhet också. Och sen så är det en otrolig erfarenhet som vi får med oss också. När man stöter på andra med liknande svårigheter. Då kan ju vi också veta på ett ungefär hur man ska tackla en situation. Liksom. Och det är ju sånt vi lär oss med tiden och åren också. Och sen är det just det här med också att många kanske är rädda för det här. Att känna att det är ett stort ansvar och vem är jag att kunna ta hand om någon. Men jag menar, det är ju inga konstigheter. Alltså. Nej. Men man växer ju också i sig själv mycket när man väl får ansvaret av någon. Att man inser att man faktiskt har sidor som man inte trodde fanns kanske. Omhändertagande sidor. Och sen är det, alltså, man får ju ansöka och så blir det en koll på om man är ett lämpligt hem. Och visar det sig att det är ett lämpligt hem, ja, men då bara kör på liksom. För att, vad har man att förlora? Ingenting, verkligen. Nej, det ger ju de här barnen och familjerna väldigt mycket. Och lika mycket, och jag tror om inte mer, får man ju tillbaks. Han är väldigt betydelsefull för oss som familj.